Ja, det är ju sommarlov och då är det lite käk man kan göra. En sak som är jätteskoj och gott oftast är att laga nachos. Och det är ju ganska enkelt också. Man kan ju göra det i olika varianter. Idag tänkte jag att jag skulle ha skinka, rimmat griskött som jag sätter i själva den här. Men det man ska göra när man gör en nachos är att man gör en sån här liten ostsås. Och då tar man ett sån här 2 deciliter mjölk tillsammans med lite sån här ostpulver finns det. Enkelt, färdigt som man kan ha, som man bara blandar i. Men det man ska tänka när man använder sån här ostpulver så är att man liksom rör om i kastrullen. Ja, den här ostsåsen är ju färdig, så då använder jag sån här som man köper cheddar dip färdig på sig och sen 2 deciliter mjölk och sen så tömmer jag det bara. Och det man ska komma ihåg är att man ska liksom när man värmer upp den att man rör hela tiden, annars kan det bränna och då blir det inte gott. Så. Gäller att röra hela tiden. Så, man har fått såsen till. Sedan gör man så att man tar lite nachos. Och jag tycker att det är fint att göra det här i en gjutjärnspanna. Och då sätter man liksom nachosen i pannan. Så här. Och sedan så ska jag ha lite paprika. Och en paprika brukar jag göra så att man tar och delar den så. Sedan så tar man loss det själva paprikan inuti. Och sen så tycker jag också att man skär bort de här ljusa liksom, vad ska man säga, loberna här emellan. Och så knackar man lite grann. Så. Och sedan så skär man den i en bit så. En bit så. En bit så. Och här kan man ju sätta på egentligen vad man vill för gott egentligen. Jag brukar också ha lite rödlök. Och då skär jag i rödlöken så här. Och så kör jag den fint så. Så skär jag lite så, lite så. Här får man vara lite försiktig med fingrarna helt enkelt. När man gör det här. Och sen så strör man ut det så. Så där. Och sen har jag själva läggen här. Det är som skinka som man kan ha. Jag skär ner i lite mindre bitar så här. Tar man det. Och sen så kan man lite så här att man får det lite blandat här. Kör på det sättet. Sedan ska vi ha lite god ost. Då tar jag och smular sönder den. Och så strör jag ost över allt det här. Och då är det bra om man använder en gräddost. En ost som smälter i ugnen. Så. Sen så tar man själva ostsåsen, sprider ut den lite så här. Så. Och sen så slänger man in den här i ugnen på 170 grader i cirka 10-15 minuter. Man ser när det börjar få lite färg. Hejsan, det här är Mika Björklund som donar lite, ja vad ska man säga, sommarlovsmat. Åt er lite yngre, så ni kan få lite små tips. Ja, man får ju också testa om man är lite äldre också. Det är ju ingen som förbjuder det. Men det är enkla små grejer som man ska göra. Idag ska jag göra korv. Och ingen vilken korv som helst, utan jag ska göra sån här skrattande korv.
med baconlindare som jag ska göra. Och på finska heter det naurava nakit på finska. Jag kan inte översättningen där, men det är typ skrattande korv helt enkelt. Naura nakit. Yes, då börjar vi. Och då gör jag så att jag tar och klipper korvarna först med en sax. Så lite på ändarna. Och sen så klipper jag ungefär en cent in så här. Så att man får som ett kryss i dem. Så. Och så. Och så lägger jag åt sidan. Så tar jag nästa. Och gör samma sak. Och här använder jag ju vinerkorv då. Som är lite längre och perfekt. Passande till det här. Så. Det här. Och så tar jag och klipper bara fortsättningsvis på båda sidorna. Först av med ändarna så, tjup, tjup. Sen klipper man in i dem så här. Det här går ju bra med en sax, men man kan också använda kniv, men sax är nästan bättre. Sedan när jag klippt i ändarna av dem så tar jag bacon. Och då brukar jag göra så att jag tar en. Två så här. Lägger jag upp dem så snyggt på själva skärbrädet. Sen ser jag där jag klippt. Och så tar man och liksom får runda. Och sen så börjar jag rulla lite hitåt. Så man kommer. Och sedan lite dit på andra. Så att man får liksom bacon runt om. Sen sätter jag ner dem i pannan. Med baconsidan neråt. Så. Det här kan man göra medan man gör de andra. Man gör dem lite i turordning. Och det viktigaste här att tänka på är att man sätter själva ändan. Att den inte far upp i själva. Så där. Och då får jag ändan där. Så sätter jag ner den där bredvid. Och här behöver man inte ha något fett i pannan, för att baconen i sig lämnar fett av sig. Och då vill man ju att baconen ska bli lite på en fin färg liksom. Sådär. Det här är lite roligt att göra korven på lite annorlunda sätt. Och den blir lite roligare att se ut, hoppeligen. Det här är ju sån här riktig sommarmiddag, sommarlunch helt enkelt. Så. Sen så ser man, så kan man sakta börja rulla dem sen. Så blir vi. Ser man hur de börjar öppna sig. Det är fint. Här får man vara lite försiktig, för här är pannan varm, så att man har en stekspade eller en lite längre sked eller någonting sånt. Man börjar rulla dem så här. Och nu börjar man se också att de här korvarna börjar skratta. Och det är ju det, när man har klippt dem ändorna så börjar de spreta ut så här. Så de börjar se så glada. Så man blir jätteglad när man ser på de här korvarna. Och här är ju liksom roligt också. Liksom här får man in liksom baconen i korven samtidigt. Så att det här är liksom korv. Många, det är lite underskattat faktiskt. Jag tycker att korv är fantastiskt gott. Och man kan göra så mycket på korv helt enkelt. Och det som är också, korv är rätt billigt faktiskt. Som är. Sen finns det ju olika typer av korv, olika kötthalter och sådana saker som man också, som man hittar sin favoritkorv helt enkelt. Men det här är ett litet roligt sätt att kunna göra korven på ett annat sätt helt enkelt. Och det är ju det som är så bra när man använder bacon och man rindar det rätt.
Så det är så att det drar ihop sig och att de blir att hållas också. Och där till det här så kan man ju bara ha lite ketchup. Det är jättegott att äta det. Eller annars kan man göra någon sorts pommes frites eller någonting i ugnen, någon potatis om man vill. Eller bara en sallad. Det är ju också gott. Enkelt att ta med sig. Sådär. Nu börjar den ta sig. Då kan jag ju ta upp första korven. Ser ni hur den skrattar lite läckert? Så. Och så kan man ju göra så här också. Man kan ta och dela den en gång så. Så får man dem lite, så kan man bygga dem lite så där. Så kan man göra en liten rolig portion också av dem. Om man tycker att... Oj! De lever, de far och har sig. Den sista. Så blir det som skrattande korvar här. Här har ni en riktig höjdarrätt kan man säga. Baconkorvar. Skrattande. Testa där hemma och se om ni får dem också att skratta. Puss och kram på er.